Hej. Hallå, Gud välsigne er. Jag ska gå igenom några få punkter nu om uppenbarelse jag har fått från Jesus. Det är lite smått och gott som jag har kommit ta upp. Jag har tagit upp dessa saker innan i videos, men inte i en och samma. Så jag har skrivit upp här så jag inte glömmer av någonting. Det är bara några få punkter som sagt. Vänta lite. Ja, jag kan börja. Jesus, om han gick här på jorden nu, vad skulle han kört för bil då? Svaret är, jag vet inte. Jag tror inte det spelar någon roll. Men det jag vet är att ingen sportbil, det skulle han inte kört. Aldrig sportbil. Är jorden rund eller är den platt? Svaret är, jorden är rund, inte platt. I helvetet så använder demoner verktyg. Bland annat knivar, det tror jag knivar, de skär i alla fall bort skinnet med någonting på hela kropparna, på människorna som hamnar där. De använder skruvstäd, en sån pressare där de sätter människors huvuden och pressar ända in till 2 centimeter så att huvudet blir som en stor ballong. Och det gör mycket ondare i helvetet att få krossat huvud och all annan form av tortyr kan jag tänka mig, än att bli torterad här på jorden. Och att de får att bli slagen av hammare i helvetet gör mycket ondare än här på jorden också. Så det är fruktansvärt. En annan fakta är att när man dör, dödsögonblicket, så kommer man till himlen eller helvetet med en gång. Och kommer man till himlen, är man på väg dit, så känner man frid, värme och en otrolig lycka. För man vet att man är på väg till himlen. Är man på väg till helvetet så känner man rädsla, ångest och smärta. Smärta redan innan man har landat i helvetet. Det blir säkert värre när man är i helvetet, självklart. Men man känner smärta redan när man är på väg ner. Och på domens dag, för om man dör nu så kommer man komma till helvetet eller himlen. Men sedan i framtiden, på domens dag, är en fakta. Det kommer vara den enda vilan för de som hamnar i helvetet från fysisk smärta. Men de kommer fortfarande må skit, självklart, eller psykiskt. Sen blir det så att helvetet kommer kastas i eldsjön. Och då kommer de kastas efter domens dag, som är enda vilan från fysisk smärta, in i eldsjön och brinna i evighet. Och innan de gör det så kommer de darra värre än om de var här på jorden och visste att de skulle bli torterade. Så att det är mycket värre. Tänk dig själv att veta att nu kommer jag snart slängas i en fruktansvärd hetta av eld och svavel och brinna i all evighet. Utan vila, utan vatten, utan någonting. Och en annan fakta är att man kommer höra Guds röst säga, som är värre än åskan, varje synd man har gjort. Om det så är var att man tog en penna från sin lärare utan att lämna tillbaka den, om man inte fick lov att göra det, då kommer man höra Gud säga i all evighet, om och om igen, du ska inte stjäla en penna. Spelade man våldsamma tv-spel, som många är lurade av i denna världen, som är en fakta. Att det leder till helvetet. Då kommer man höra att du ska inte spela våldsamma tv-spel. Många tänker ju så här, men spela tv-spel, det är bara ett spel. Då vet ni inte vilka krav som man måste ha för att komma till en helig himmel. Man kan inte springa runt och leka att man skjuter ihjäl andra. För då hamnar man i helvetet. Så enkelt är det. En annan fakta är att maten är mycket godare i himlen. Jag är säker på att allt är bättre i himlen, självklart. Men jag har ändå hört det specifikt, att maten är mycket godare i himlen. Och vissa tror att helvetet och det stora mörka, som på engelskas bibelöversättningar heter outer darkness, är 2 separata saker. Alltså att det finns himmel, helvete och det mörkret som destinationen när man dör. Men Jesus har personligen sagt till mig att helvetet och mörkret är 2 saker som är samma.
Det är alltså, finns bara himmel och helvete när man dör. Och när det gäller Jehovas vittnen, jag har faktiskt hört tre specifika saker från Gud om detta, men jag kommer bara ihåg två. Alltså, jag kan kört mer än tre, men lite fakta om dem i alla fall är att det kan vara självklart, men jag säger det ändå. Det som Gud vill att jag talar om till Jehovas vittnen när jag rebukar dem, när jag tillrättavisar dem, det är att Jesus lyssnar inte på era böner. Jesus är Gud. Det så ligger det till. Jesus lyssnar inte på era böner. Och en sak jag vill säga, men säger jag det så kommer jag bli, den här videon kommer bli bannad. Jag hade en video som var min mest populära video en gång om Jehovas vittnen när jag bara la upp fakta, men den blev bannad och jag fick en strike på kanalen, så att den finns nu ute på BitChute, den videon. Jag kan faktiskt länka till den videon under denna videon, så att om ni vill se den kan ni se den. Den finns alltså inte kvar på YouTube. En nedkortad version finns på YouTube. En censurerad version som är väldigt bra, för man får all information kan man säga i den ändå. Den finns på YouTube. Men den oklippta versionen finns inte. Så den finns i länken under beskrivningen. Kan man, om man kommer till himlen, kan man då bli utkastad ur himlen? De flesta som läser Bibeln skulle säga nej, men det går inte. För att då har man kommit till himlen, kommer man till himlen. Då förstår ni inte att ni har fel, för man har ändå fri vilja. Även fast man inte har demoner och Satan inom en som man har. Alla vi har demoner, det är en fakta kan jag flika in med. Vi alla har demoner. Vi alla har demoner. Så tror du att du inte har demoner, så har de lurat dig. Och du blir inte befriad för att du är så dum tyvärr att du inte tror själv att du har demoner. Så därför blir du inte befriad. För hur ska man kunna bli befriad av demoner om man inte tror på det? Så att i alla fall att när man kommer till himlen, då har man inga demoner. Men man har fortfarande fri vilja att göra det man vill. Om man väljer att göra det. Men det kan få konsekvenser. Om man väljer när man kommer till himlen att härda heliga anden, så kommer man bli utkastad ur himlen och hamna i helvetet. Det har jag hört från Gud. Men jag tror faktiskt ingen någonsin har gjort det. Men jag håller på och frågar Gud ofta nu för tiden att har någon människa blivit nedkastad från himlen efter att den kom till himlen? För jag tycker det är intressant. Så jag kommer nog få svar på det till slut. Men för den som söker, den får svar. Men och tänk på det att Satan och hans änglar var heliga en gång i tiden. Och Satan var den största, vackraste ängeln och höll på med musik och dyrkade Gud i himlen. Det kan man inte tro idag att han gjorde, men det gjorde han. Och han blev högfärdig och blev utkastad ur himlen. Och jag tror det var mer än så, bara att allt står inte i Bibeln. Så jag tror självklart att han härdade helig anden. Det måste han ha gjort, för han kan inte bli förlåten. Satan har härdat helig anden. Han kan inte bli förlåten. Hans destination är helvetet. Och brinna i eldsjön. Han är i helvetet nu. Det är en annan fakta att i helvetet. Det tog jag upp lite innan. Men jag kan lägga till att Satans demoner torterar alltså folk i helvetet just nu. Men de är på jorden här samtidigt. Och försöker förföra så många som möjligt. Vilseleda så många som möjligt till helvetet. Så ligger det till. Och det står i Job att Satan, när Gud frågade Satan, var är du? Så, var kommer du ifrån? Jag är på jorden och går ner under jorden, alltså ner i helvetet. Och när det gäller nattvarden, i Bibeln säger Jesus att om ni inte äter mitt kött och dricker mitt blod, så har ni inte liv i sig. Och jag predikar sanningen, och jag har fått höra av Jesus att man måste göra nattvarden för att komma till himlen. Och det som jag sa, dricker man inte hans blod och äter hans kött, så har man inte liv i sig. Men man förblir i honom, säger Jesus. Ni förblir i mig om ni gör detta. Så gör man inte det, så förblir man inte i honom och man har inte liv i sig. Så när jag predikar detta med bevisen från Bibeln, så är det folk som har sagt, man behöver inte göra nattvarden, det är bara en symbol. Men de är ju helt lurade av Satan. Jesus säger själv
Om ni inte gör detta förblir ni i mig. Så man måste göra nattvarden. Det är samma sak med dopet. Man måste döpa sig och så vidare. Men det jag skulle säga är att man får andlig kraft av att göra nattvarden. Man får andlig kraft. Så att liksom det är så att det är det som är mat för själen, om man säger så. Kan man flyga i himlen eller inte? Svaret är, i en dröm när jag träffade Jesus så flög jag med honom i himlen. Alltså inte i Guds rike, utan i himlen som vi kan se här utanför. Som när vi flyger flygplan och bland molnen. Där flög jag Jesus. Så att inte i Guds rike, men våran himmel. Men om det är så att vi kan flyga, alltså jag kunde flyga med Jesus i en dröm i våran vanliga himmel, så kan jag tänka mig att vi kan flyga i himlen, den i Guds rike. Det är vad jag tror. Och jag vill, det var det, jag skulle bara ta upp det, men jag vill avsluta med Josua 1:9, en fin vers. Var inte rädd eller någonting. Frukta bara Jesus. Frukta inte någon människa som inte kan döda kropp och själ. Kom ihåg det. Frukta inte någon, bara Jesus. Och i Josua 1:9 står det. Har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Var då inte förskräckt eller förfärad. Ty Herren din Gud är med dig vart du än går. Är det inte fantastiskt? Halleluja. Prisa Jesus. Prisa hans namn. Han är så fantastisk. Han är så godhjärtad. Du måste älska Jesus. Du kan inte göra annat. I så fall är det tyvärr väldigt fel och du kommer hamna i helvetet. Ha det bra. Gud välsigne er. Hej.